Hej och välkomna till podden En Trea Whisky. Här får du lära dig mer om whisky, destillerier, whiskylingo, kuriosa och nörderier om whisky. Och idag sitter vi här med David Tjäder. Tjena, tjena, här är jag. Och Mattias Elofsson. Ja, hallå, hallå, här är jag. Och själv heter jag Jeroen Wolffers. Och nu kör vi. Yes, let's do this. Nej, det är säkert copyright på den jävla mello-grejen. Hörrni, vi kan börja lite grann med en liten follow-up eller uppföljning eller något annat så här. I första avsnittet så tipsade ju jag, var det väl, om Monica from the Barrel. Och en whisky-site som jag känner till lite grann och läser ibland kom faktiskt upp med ett litet test på några stycken. Men David, det var ju din blogg och det var ju du som hade provat några Nicka from the Barrel. Några av varierande ålder. Hur var det med det där egentligen? Kan du berätta? Jo, alltså det, grejen är den att Nicka from the Barrel är en sån här whisky som väldigt ofta nämns när man ska tipsa om. Alltså den är så här, den här är en bra blended whisky. Liksom. Var det inte så att den till och med hade någon New Kids on the Block-förkortning? Ja, precis. NFTB. Just det. Så precis. Det. Mm. Det är väldigt förkortningsstint. Så här, sociala medier om whisky. Och då har jag haft under en längre tid några olika, alltså samples från olika utgåvor av Nicka from the Barrel som jag har tänkt att men någon gång ska jag ta tag i det där. Och sen efter att du hade tipsat om den så blev det lite så här, fan det där vore ju kul att ta tag i. Så jag hade då tre samples, alltså såna här små miniflaskor med typ 2-3 centiliter whisky. En Nicka from the Barrel som jag köpte 2012. Och sen eftersom jag har ganska mycket såna där små sampleflaskor så köpte jag ett sample igen 2015 utan att tänka på att jag kanske hade något sample kvar av de där gamla. Och sen den liksom sidan av att vara bloggare så händer det ju att importörer skickar då prov så här, inför olika släpp så är det så här, ja, men här har du en möjlighet att prova den här. Och den där är ju i fasta sortimentet så det skickades med då av importören. Så de har stått där i sampleskåpet och varit så här, det står tre Nicka from the Barrel samples där. Någon gång ska jag prova dem. Då blev jag inspirerad efter att du hade rekommenderat. Och det var ju jättekul för det var en ganska stor skillnad mellan dem. Men då var det en 2012? En 2012. En buteljerad 2015 och en buteljerad 2019. Ja, ah, okej. Okay. Och de var ju, alltså det är ju inom citationstecken då samma whisky. Så det är inte som att det är olika utgåvor av så här, den här är buteljerad på den styrkan eller den här har ett annat namn eller det är så här special cherry finish eller någonting. Utan den ska vara likadan. Den ska väl vara likadan, precis. Och de ska det är ju vara lika gamla liksom. Ja, men precis. Och det är ju samma sak om du köper en Laphroaig 10 idag, och sen så köper du en Laphroaig 10 om 5 år, eller du köpte den för 5 år sedan, så är ju ofta intentionen från branschen är ju, den ska ju dofta och smaka likadant över tid. Och då tänker man sig, idag dricker jag en Laphroaig 10, men det är ju inte samma whisky egentligen, för det är ju nya fat för varje gång de blandar ihop den, så att det är ju både är samma och inte samma whisky kan man säga. Just det. Och de skilde sig åt ganska mycket de där, tyckte jag. Och lite roligt var ju att det finns en viss tendens i whiskyvärlden att tycka att allt alltid blir sämre. Alltså det är så här, whisky var på något sätt alltid bättre förr. Och det spelar ingen roll ens om du jämför en utgåva som är så här. Här är en Johnny Walker buteljerad 1960. Här är en Johnny Walker buteljerad idag. Där har det ju hänt jättemycket i produktion och i sätt. Och det är klart att de kommer smaka helt olika. Mm. Jag kan tycka ibland att det är lite konstigt när man applicerar den på liksom 5 års basis. Att så här, bara på 5 år ska allting ha bara gone to shits. Allting blir alltid så här. Men tycker ni inte ens om? Då skulle ju all whisky idag vara direkt dålig. Ja. Det finns någon sån här förväntan om att så här, den där från 2012 kommer säkert vara bättre. Men hur var det då? Ja, alltså den här 2019 tyckte jag var klart bäst. Jaha. Och den 2012 var lite rolig för den kändes inte som en blended, den kändes som en malt whisky. Det är ju lite så här olika hur de känns i munnen och så. Och i princip är det så här, den buteljerade 2019 var för mig helt överlägset bäst. Och sen kom den här 2012 och sist kom den där 2015. Nicka from the Barrel då. Den tyckte jag faktiskt var så där, den var liksom inte särskilt bra. Okej, okay, på alltså, vilket sätt? Alltså det var ju ett tag sedan sist jag gjorde den där provningen, men ja,
Det var väl mest rök i 19. Jag kanske borde ha läst min egen recension inför den här frågan. Men var det inte att den var liksom träig? Nej, jag minns inte riktigt. Men det blir ju också väldigt mycket så här, man skriver inte så här separata exakta noter för alla, utan den var mer så här, den här är mer som den här är lite så, den här tycker jag är lite bättre. Bara en jättekort not då, liksom, så här, hur mycket, alltså det här att de ligger på flaskorna, i och för sig legat på små flaskor, va? Alltså, de inte förstörs liksom, eller den här old bottle-effekt, alltså att den ligger på flaska länge, det är ju ändå liksom, 2012-2019 är ju några år liksom. Spelar det roll? Alltså om man pratar old bottle-effekt så brukar man ju säga, då tänker man ofta så här helrör. Och då brukar det vara lite mer så här att då ska de ha stått i 20 år eller någonting innan man ska prata om old bottle effect, som att det faktiskt händer, whiskyn utvecklas på ett eller annat sätt i flaskan. Positivt eller negativt. Det är ett ämne för en hel konferens eller på sätt. Det var därför jag tyckte kort. Men däremot så är det ju, har ju inte gjorts några vidare tester vad jag vet på vad som händer i en sampleflaska. För det är ju ganska mycket glas på ganska lite whisky. Det kanske påverkas mycket mer, vilket är oroväckande, för jag har ju jättemycket samples som jag har haft i liksom 7-8 år. Nu har jag ju verkligen jobbat på att jag har ett krig mot samplesberget. Det ska liksom går det där egentligen? Nej, men det går bra. De blir färre. Men jag fortsätter hålla på att köpa samples. Men hur många har du? Nej, jag vet inte. De är inte indexerade. Jag har inte någon Excel-fil över mina samples. Men det är ju några hundra liksom. Du har att göra. Jag har att göra. Ja, jobba. Så kan det ju vara. Alltså att de där, som den som har stått då i 7 år, 3 centiliter i en liten sampleflaska, kan ju ha påverkats. Men samtidigt så tycker jag en del andra whiskys som jag har haft länge i sampleflaskor, och sen, jag skriver ju alltid mina noter utan att titta på andras noter först. Men sen brukar jag alltid liksom gå och titta efter, när de väl är färdiga, så går jag till liksom Whisky Fun och Malt Review och alltså lite olika ställen och bara så här jämför. Och då kan man ju hitta 7 år gamla recensioner av något man har provat. Just som har legat i sampleflaska i 7 år, och så ser man liksom att, men vad fan, vi pratade båda om torkad ananas. Alltså så jäkla mycket kan det faktiskt inte påverka. Intressant. Men det var en kul liten nördig provning. Ja, love it. Tackar. Tackar. Nu plockade David upp en flaska med mackmyra, ser det ut som. Ja. Fast det ser ändå inte ut som mackmyra, för det ser ut som någonting. Tänk en frukost där du har gjort en kanaté och du har hällt i kanske 5 tepåsar och sen har fått stå hela frukosten. Ja. Sen ska du hälla upp det resultatet. Ja, alltså jag var igår på och besökte mackmyra tillsammans med Roslagens whiskysällskap. Som leds av en polare till mig som heter Håkan Staff. Och där, den här klubben som jag är med i har haft ett gäng olika såna här klubbfat. Och ett av dem var den här mackmyran. Och då tänkte jag så här att vi ska få lyssna på den här. Och sen så tror jag färgen syns kanske bättre om man häller upp en sån här. Jäklar. Och då tänkte jag så här, eftersom jag är färgblind och ändå ska ägna mig lite åt att prata om färg på whisky idag. Om ni tar det där glaset, vad skulle ni säga om ni tittar lite mer nogsamt? Ja, men alltså det som Jeroen beskrev i början här. Väldigt starkt te. Skulle jag vilja säga. Alltså det är ju mörkt brunt med lite, liksom, det drar sig lite åt rött skulle jag säga, men det är ju jättemörk färg. Ja, och det här var det någons morgonurin, då skulle jag åka in direkt. Ja, då är det sjukhuset nästa. Ja. Definitivt så. den är supermörk den där. Alltså det är ju nästan så här portvin. Ja, eller Coca-Cola med lite vatten i det. Ja. Alltså det är verkligen, den är väldigt, väldigt, väldigt mörk. Vad har den här legat på för fat, undrar man då? Är det fatet som ger all denna kulör? Ja, alltså jag tänkte, när jag såg hur den här blev, då tänkte jag så här, men just för podden borde vi prata lite om så här färg på whisky. Vad det kan bero på och sådär. Den här har ju då, det här är en 3 år gammal whisky. Den har legat på ett så här 30 liters fat, mackmyras, de här privatfaten.
Och den har legat på det som man inom nördvärlden bara säger. Det här kan bli intressant att se vad ni säger när jag säger det. Man säger bara PX-fat. Mm. Mm. Är ni med då på? Sherry-fat. Pedro Jimenez. Pedro Jimenez. Muy bien trabajado, amigos. Sí, me gusta. Gracias. Fick jag prata lite spanska också? Det är alltså, i princip så kan man säga sherryfat, sherrylagrad whisky. Det finns ju flera sorter sherry. Det finns väl typ 5 eller 6 sorter. Det behöver vi inte gå in på. Det är för en annan dag. Men en av de sorterna som man använder är PX då, Pedro Jimenez sherry. Och sen den vanligaste är Oloroso sherry. Mm. Så att när jag häller upp den här och tittar och jag ser den är asmörk, då tänker jag, okej, det här tog det vara ett sherryfat då. Mm. Så där har man ju så här en, redan när du häller upp en whisky och så kan du studera färgen och tänka, men då här kan man kanske lura ut lite så här, vad kan det här ha varit för någonting? Och då tänker jag på det här uttrycket sherrybomb som man hör ibland. Ja, en sherrybomb är en whisky som doftar och smakar jättemycket av de sherryfat som den har lagrats i. Ja. För det finns de som har legat i 17 år på sherryfat som inte är sherrybomber. Mm. Mm. Men det finns också som den här treåriga whisky som är sherrybomber. Så att det inte så här efter ett visst antal år så blir det en sherrybomb. För att olika fat är olika aktiva, alltså ger olika mycket doft och smak till whiskyn. Den här är ju då, det kanske vi har pratat om tidigare på den här podden, men den här är first fill. Det vill säga, den har innehållit sherry, den har aldrig använts för whiskylagring. Så första gången man använder ett sånt fat så blir det väldigt mycket som dras ut av sherrykaraktär. Mm. Andra gången man använder den också jävligt mycket sherry. Det märker jag att folk misstror ibland. Jag hör om så här folk som då, ja, vi hade ett sherryfat, vi fyllde det med sprit och sen så mättade vi det här fatet med rom innan vi fyllde på. Det finns ingen anledning. Andra gången kommer det ge hur mycket sherry karaktär som helst också. Ja. Men också karaktär, men också färg då, efter det du håller i, eller? Ja, alltså kanske lite mindre färg då, men fortfarande rejält med färg. Alltså det finns ju, jag har ju provat en whisky någon gång. Det var väl Lars som lurades på i den här svenska whiskyakademin, den här blindklubben vi har. Mm. När alla var, framförallt jag, men jag tror att även de andra var så här. Det här är typ en ganska ung, bourbonlagrad whisky. Den var ju hur blek som helst, kändes jätteung. Det var en 23-årig Aberlour lagrad på Sherry Butt. Okay. What? Och då kan man ju då från det, apropå det här med hur man kan dra sig till vilka typer av fat en whisky har legat på, det måste ju ha varit den tröttaste sherrybutten i Skottland. Den har använts många gånger. Den har använts många gånger, alternativt väldigt länge då, för sherrylagring innan. Så att fatet var liksom, ger inte lika mycket färg eller smak eller doft till whiskyn längre. Okej, okay, så den har lakats ur under årets gång, årens gång kan man väl säga, eller ja, antalet precis, som den precis har liksom använts. Och jätteofta hör man det där så här, att det skulle typ vara bättre med en sån här first fill fat än ett jättetrött fat. Men där håller jag inte alls med. Bättre på vilket sätt? Alltså bättre sätt, för att det är så här, åh titta, folk, med en sån här whisky är ju en typisk sån, om jag lägger upp det här på Facebook. Ja, vi tar en bild på det här så ja, folk precis kan se. Ja, precis. Vi tar en bild sen så kan ni alla bli så här, oh my god, vilken färg, otrolig färg, wow, kolla färgen. Alla blir så här, det här måste vara en fantastisk whisky. Men fat kan ju vara jättetrötta. Om du bara ger det liksom riktigt ordentligt med tid så är det bara, det är en annan stil av whisky. Ja. Just den där Aberlour som vi hade vid den var inte kul. Om jag minns rätt, det var liksom nej. Men du, förut vet jag åtminstone, då var det ju populärt att den skulle ju se liksom, det ser ju ganska gott ut när det är en sån där mörk, trevlig färg. Så här, i vilken utsträckning använder man så här, sockerkulör eller färg? Hur mycket färger man whisky nu? Det är jättevanligt. Ja, det är det. Okay. Det är mycket, mycket, mycket vanligare att din whisky har E150A, är det väl det här färgmedlet. Mm-hmm. Bränd karamell.
Okay. Det är mycket, mycket mer sannolikt att whiskyn som du häller upp har färgmedel än att den inte har det. Åh oh, fan, okej. Okay. Och det där är ju, alltså det är ju det första när man ska säga typ, vad kan färgen säga om en whisky? Ja. Alltså, ja. Det är ingenting. Ingenting i det läget då. Alltså, nej, men eller hur? Ja. Därför att då är man ju helt in the dark, liksom. Man vet ju inte. Och tar man liksom vanlig standard singelmalt eller sån här standard blended, alltså blended, de har färgmedel i sig. Ja. Alltså det är klart att det finns blended whisky som inte har färgmedel, men som regel så har de färgmedel. Och tar du en sån, mitt favoritexempel brukar vara så här Talisker 10-year-old. Mm-hmm. Och tittar man på den och tittar på den färgen så är det, har inte den färgen innan kan jag säga. Man behöver liksom inte fråga sig om så här, undrar om den har färgmedel. Så här, på 10 år så ser en whisky inte ut så där. Det är jättetydligt när jag träffar andra som inte håller på så mycket med whisky och man har tagit med sig någon flarra kanske då. Mm. Som inte kanske har färgmedel och som kanske har lagrats på lite småtrötta fat och så häller man upp någonting. Då är alltid, men gud vad blek den är. Alltså man har vant sig vid en typ whisky ska vara så här lite bärnstens färgad. Jo, men det där vet jag. Vi var ju väldigt förtjusta i Ardbeg förut. Men vi drack mycket Ardbeg förut. Fortfarande en viss förtjusning för all del. Men då, den lurades ju på det sättet att den var inte, vad jag förstått, färgad då. För den var väldigt ljus och väldigt rökig. Vilket känns som nästan en motsägelse. Att liksom, ska inte den här vara det här? Den ska vara liksom kolsvart. Ja, men liksom. Ja, precis. Och så var det så här ganska ljus, men ändå liksom väldigt hög rökighet på mustig och liksom. Ja, det var ju chocken första gången man köpte en Ardbeg 10 som man hade hört då. Så här, Ardbeg, de ska tydligen vara så här ännu rökigare än Lafroy. Ja, precis. Här ska du på. Först att man liksom ploppade korken där och hällde upp och bara alltså, men lite så. Det här ser inget gott ut. Så det är ju väldigt, väldigt, väldigt vanligt ändå. Men varför använder man då färg? Är det liksom för att en Ardbeg 10 ska se ut som en Ardbeg 10 alltid? Eller är det någon sån här, liksom, det här förutfattade mening om att en whisky ska ha, som du sa, bärnstensfärg för annars? Alltså är det liksom... Ja, men, To please the eye. Alltså grejen är den, här är en skillnad mellan vad branschen säger och vad branschen gör. För vad branschen säger, framförallt den skotska whiskybranschen, de säger så här, vi behöver färgmedel för att jämna ut de naturliga färgskillnaderna mellan olika batchar av en viss whisky. Mm. Och det är klart att om du ska blanda till Talisker 10-year-old jättemånga gånger varje år, så här, den kommer inte ha exakt samma färg. Nej. Och där, jag kan ju tycka att det är sorgligt liksom. Jag tycker det är ju skitdumt att hålla på och färga whisky. Varför ska man göra det? Mm. Men jag kan, någonstans kan jag kanske förstå den här att liksom vanligt folk, eller man ska säga, som inte dricker whisky jätteofta, men så här, men oj, den här ser ju jättekonstig ut. Mm. Så det är deras argument för att använda. Så här, vi måste jämna ut färgskillnaderna mellan batcher. Mm. Men det de gör är ju att färga whiskyn mycket mörkare än vad den skulle vara. Alltså, Talisker 10 har aldrig i någon enda batch haft den färgen som den har före färgning. Det är liksom inte så här, oj, den är för mörk. No way att ni har landat på den där färgen i någon enda batch. Mm. Så att det finns ju väldigt mycket den. Mm-hmm. Liksom, ju mörkare ju bättre, och en slags förväntan på hur whisky ska se ut. Och tar man till exempel, det finns ju andra fat som ger, man tar, det är ju väldigt ovanligt när man lagrar på ny svensk ek. Mm. De kan också bli liksom nästan svarta. Mm. Och det är samma sak där, om någon tar ett foto på en flaska eller har hällt upp en så här, den här är lagrad på bara ny svensk ek. Och det är alltid samma kommentarer. Wow, vilken färg, vilken färg, vilken färg. Ja. Även bland folk som liksom provar jättemycket whisky. Ja. Så det finns den där, mörkare är bättre. Ja, just det. Mm-hmm. Men sen kan man, det finns ju massor med whisky där det står att den inte är färgad. Ja, just det. Och det är kanske också en diskussion för ett annat poddavsnitt, vad som är skillnaden mellan officiell och oberoende buteljering. Det kan vi ju resonera kring. Ja. Men om man tar generellt sån här, när det inte är destilleriet själv som har gett ut whiskyn. Mm. Utan det är liksom Compass Box eller Cadenhead eller allt vad de nu kan tänkas heta. Mm. De är ju generellt sett inte
jättefärgade. Ah, okay. Okay. Och det finns ju massor singelmalt som inte är, har färgmedel i sig. Men är det främst singelmalt kanske som har den, att man faktiskt marknadsför sig med att det inte är färgat och så. Ja, precis. En viss, så är det lite, någon slags äkthetskänsla. Som ja, kanske, precis. Den här har den färgen som är helt naturlig. Så. Just det. Men ger det någon smak överhuvudtaget där? Men det heter ju typ sockerkulör eller något. Men, eller är det, alltså jag har läst massa andra som har experimenterat med att själva addera sockerkulör till whisky för att se blint om de kan känna av det. Eller okay. inte. Och ja, det är så här, the results are inconclusive. Det finns de som har känt av det och de som inte har känt av det. Det finns ganska mycket talar för att man faktiskt inte känner av det i små mängder. I den mängden, precis. Nej, precis. Men den är ju inte det som folk tror är, för att den heter sockerkulör så ger den socker. Men E150A smakar inte sött. Just det. En sak man kan göra, det är ju om man verkligen vill nörda ner sig, och det är ju att köpa någon sån här variant. Först så kom den som heter Loch Do, som var 10-åring. Mm. Men den är ganska dyr nu. Den blev liksom en kultwhisky för den var så vidrig. Okay. Men det finns massa andra sådana svarta whiskys, Bane Dubb, och alltså det finns såna här som är där man har kört massor olika så här, det här färgen kommer från de extra hårt kolade faten. No, it don't. Så uppenbar bullshit. Extra hårt kolade fat ger inte mörkare whisky. Eller åtminstone ger inte svart whisky. Nej, liksom. Och just Loch Do kanske är ett extremt exempel, för det är ju bland det vidrigaste jag har smakat. Men den smakade ju liksom, den smakade väldigt mycket av allt det där färgmedlet som de hade hällt i. Och alltså jag minns det som nästan, vad heter det, så här kartong. Som att tugga på papp liksom. Det var väldigt vidrigt. Men det är klart att det vore mycket bättre om alla slutade använda färgmedel i allt. Därför att då skulle man kunna göra som med den här, då kan man så här, man häller upp den här mackmyran och så tittar man på den, så säger man så här, det här är nog en first fill sherry. Alltså det säger ju, det ger dig information om vad som du kanske kan vänta dig. Ja, men precis. Och för nu kan du hälla upp en Talisker 10 och säga, second fill sherry. Eller, ja, men precis. Så man inte kan liksom tro, man får för sig en massa saker om whiskyn. Men om du vet att den inte är kyl, vad säger jag, inte är, har färgmedel i sig, då kan du ju gå på så här, den här är 18 år men väldigt blek. Så det här är nog ganska gamla. Alltså fat som har använts många gånger. Du behöver absolut inte vara dåligt på något sätt. Det är ju en stil av whisky. Ja, du får ju ut någonting när du använder trötta fat och någonting helt annat med nya fat. Då kan du liksom så här, rosa brukar man kunna säga också. Det kanske är en port, slutlagring på portvinsfat. Det kan ge lite så här rosa. Rödvinsfat, samma sak kanske? Rödvinsfat blir lite åt det röda. Så för ökad transparens, sluta färga whiskyn. Ja, men verkligen så. Verkligen så. Och det är bra att du tar i här, Mattias. Visa vad skåpet ska stå. Ordnung muss sein. Ja, men faktiskt så. Men det är ju roligt. Många gånger vet man ju att det inte är färgmedel i. För de som inte använder färgmedel i, de ropar ju ut det över hustaken. De kommer ju stå liksom. Precis. Natural color. Non-chill filtered står det väl också. Men kylfiltrering är också en fråga för en annan dag. Men då, du kan liksom få ut ganska mycket information bara av att titta på det. Alltså du kan få lite åldersantydan kanske, men jättemycket av färgen på en whisky bestäms bara på de första månaderna. Alltså det är otroligt mycket, de blir mörka fort liksom. Ja. Och sen kan du ju liksom djupna något, men inte så här, jag ser att den här är 18 år och inte 12 år, det går inte. Nej, det är, vilket skulle bevisas när du häller upp en 3 årig. Ja, det är precis så. Den här är verkligen, den här är, och även för mig så blir det så här, det här ser ju rätt smaskigt ut. Så alltså, det är väldigt, man är ju programmerad på något sätt åt det hållet. Men framförallt är det jättetydligt med de som inte har druckit så mycket whisky, hur chockade de blir när jag häller upp någonting som jag tycker har helt normal färg. Alltså absolut inte så här crystal clear. Jag tycker att det är helt normal färg på en whisky, och så har jag många gånger fått den där, oj, vad blek den är. Ja. Är det något fel på whiskyn? Nej, det är så här det ser ut. Ja. Det är så här whisky ser ut. Ja, liksom. Det är ju sprit som har legat på. Alltså spriten har ju ingen färg. Nej, precis. Spriten från början har ingen färg. Och all färg kommer ju från faten då. Ja.
En sista som kan vara rolig och för att twista till det här när man tror att så här, men det här måste nog vara bourbonfat eller det här måste vara färgen måste komma från sherryn, så är ju sherryfat som har legat på spansk ek och sherryfat som har legat på amerikansk ek ger olika färger. Så att de här riktigt svarta, liksom otroligt mörka sherrylagringarna, dels kan ju destilleriet ha fuskat och inte riktigt tömt hela fatet på all sherry som låg där i. Man kan kan vara lite slarvig med att hälla ut de sista fyra litrarna. Okay. Liksom. Ja, det blir ju smaskig färg. Och vi snackar alltså litervis som är kvar i faten. Alltså, jag jobbar ju inte i branschen, så jag vet ju inte hur mycket man lämnar. Men alltså, när sherryfat kommer, så mycket vet jag, så finns det ju liter plural i dem. Okay. Inte som att det ligger 40 liter i, men nej, det finns men det några liter. Och det är klart att om du tömmer det lite slarvigt så, då får du en mörkare whisky. Ja. Men sen kan det också vara den här med om det är på spansk ek så blir det liksom väldigt mycket mörkare. Och det behöver inte betyda bättre. Nej. Det är ju bara en annan style. Ja, just det. Så att, och sen finns det andra typer av sherryfat som Amontillado sherry till exempel inte alls lika mörk. Mm. Och så är folk, de har köpt en så här, den här är en 18-årig, den har lagrats på sherryfat liksom hela tiden och så häller de upp den sen. Det är fel färg, jag vill ha den här. Ja. Jättemörka. För det är kvalitet. Ja, men smakvisken kan ju vara skitgod. Det är liksom... Nej. Så att det är lurigt med färger och branschen borde ge fan i att hålla på med färgmedel. Bra det. Med det tar jag med en liten sipp av den här mackmyran. Gör. Punkten veckans destilleri. Och Mattias, vad vill vi veta? Vi har 5 minuter bara, eller hur? Precis, ja, vi skulle ta det här. Veckans destilleri på 5 minuter. Veckans destilleri på 5 minuter. High cost. 5 minuter, börja nu. Okej, har du så att jag kan se den där klockan sen då? Jag tror att jag kommer kunna kika det här. Jag kan live-räkna ner 4.57. High cost är ett svenskt destilleri som ligger uppe i Ångermanland. Länge känt som Box. De lanserade sig som Box och ska man vara petig så heter själva företaget typ Box Destilleri AB. Men vad hände där? Var det liksom någon annan som tyckte att vi heter samma? Ja, alltså det finns ett, in redan här, men det finns ett skotskt whiskyföretag som heter Compass Box. Mm. Och de hörde av sig och tyckte att det här med Box går inte. Och det där var, jag tror att de gjorde någon slags avvägning där och kände att det kommer kosta för mycket pengar i advokater, det kommer vara för mycket möda att ta den här fighten med Compass Box, som då hade också någon sån här jättestort spritjätte hade köpt in sig i Compass Box, och man visste så här, de har väldiga muskler bakom sig. Ja, okay. Mm-hmm. Så då bytte de till High Coast. Right, okay. Och vilket ju är liksom rimligt, de vill sälja internationellt, så de har med ett Box, var ju också så här, ska funka både i Sverige och internationellt. Jag ska inte säga den annan Box tycker jag egentligen. Men okay, men High Coast men... Så här, ligger ju på Höga Kusten. Liksom. Mm. Så att det är ju så. Mm. Men High Coast är då... tror jag det svenska destilleri som kokar mest sprit nu. Mm-hmm. Kanske, jag vet inte riktigt hur det är med Mackmyra och deras mängder, men High Coast har expanderat, så de har ju numera 4 pannor. Okay. Så att förmodligen så är det liksom med marginal det svenska destilleri som gör mest whisky, det skulle jag tro. Okay. De kom som det heter On Stream sent 2010. Okej, okay. 10-årsjubileum helt enkelt snart. Ja, precis. Precis. Och destillerichef där borta heter Roger Melander, som är en synnerligen kunnig människa. Det är ju ganska bra med Sverige och destillerierna, för det finns ju en otroligt hög kunskapsnivå i Sverige, eftersom whisky har varit så stort i Sverige så länge. Mm. Så att det finns alltså de där som kan väldigt mycket, de kan sinnessjukt mycket. Roger kan väldigt, väldigt mycket om whisky. Okej. Okay. Mm. Och de gör bara malt whisky, det är så inget, men det finns inget svenskt grain destilleri, så de satsar ju 100% på single malt. Just det. Okej. Okay. De har 2 olika recept, så de gör orökig whisky, som de kallar då det som heter husstil. Det ska vara deras husstil, den orökiga. De kokar mycket mer av den orökiga whiskyn än av den rökiga. Men de gör också rökig whisky. Mm.
Och de är, det är ett sånt där destilleri som jag tror väldigt mycket på för framtiden. De gör, alltså om man har, det här är egentligen, jag har aldrig riktigt kollat av, jag har ju pratat med Roger Melander ganska många gånger, men jag har aldrig riktigt frågat honom om det där, men jag får en känsla av att det finns inspiration nästan mer från Japan än från Skottland egentligen, med att göra den här liksom rena, väldigt liksom stilrena, snygga whiskyn. Det är liksom inte massor smuts eller liksom müsli och gräs och, utan det är så här, det är liksom det är fruktigt, det är clean, det är väldigt väldigt snyggt. Och då är, jag tycker deras, många av deras utgåvor, trots att de inte ens har varit igång i 10 år, är väldigt imponerande. Det är ett väldigt imponerande destilleri. Men är det också lite, alltså den japanska nördigheten och noggrannheten som liksom kommer in där också? Ja, nördigheten, noggrannheten, och om man nu ska själv bli nördig så kör man med klarvört istället för cloudy warts. Det blir en dag för en fråga för en annan dag. Ja, men i liksom hur man destillerar och hur noggrant man liksom kör varje minsta steg i processen. Så. De är ju numera också, de har ganska många, en sån här så kallad core range. Alltså flaskor som ska finnas tillgängligt hela tiden. Det hade de inte förut. Det finns den halvrökiga Dalve, och så finns det de här 4 origin-serien. Där de har Berg, Timmer, Älv och Tomtebröl. 30 ska ni få på Tomtebröl. Bra. Timmer, Älv. Herregud. Av. Hav förstås. Så. Men ja, det är ett väldigt imponerande och mycket så här att titta på för framtiden svenskt destilleri. Värt att hålla ögonen på alltså. Absolut. Fan bra, du har 10 sekunder kvar. Ja. Trots tomtebrödet. Vad säger vi då? Ja, prosit. Prosit, ja. Bra jobbat. Slange är då alltså den här skotska skål. När folk skriver... Ja, det är det som står. Alltså, slainte. Slainte, precis. Slange. Ja, tack. Du har hört en 3 whisky. Jag ser Elofsson, David Tjeder och med mig, Ron. På n3whisky.se kan du hitta fler avsnitt och komma i kontakt med oss om du har frågor eller funderingar eller kanske bara glada tillbro. Tills nästa gång, då har det så bra. Hej.